Rapportsäsongen är igång. SKF Investor och Avanza öppnar alla böckerna. Välkomna till EFN Rapportspecial och Börsfrukost. God morgon, det är den 21 april, det är tisdag och en diger rapportflod att ta oss igenom. Här i studion Lasse Lundgren på Aktieansvar och Martin Blomgren här på EFN. Vi kommer ju att fördjupa oss i en rad bolag under morgonen. Men först en känsla, vad är det vi går in i? Ett ganska spretig uppstart här då. Autoliv var väl bra, så har vi haft en del vinstvarningar. Fagerhult igår, men inga mest bolagsspecifika vinstvarningar förutom den. Så att lite neutralt ingångsläge så där kan jag tycka. Och så Iran då som ligger som en skugga över allting, som man undrar hur mycket har det slått. Ja, det blir väl kommentarerna om framtiden och guidningen. Hur mycket Iran slår, för det är ju ingen som vet hur det slutar egentligen. Nej. Vi får ju SKF precis nu. Klart bättre än väntat egentligen över hela linjen. Så det var 1% högre ungefär på rörelsemarginalerna och organiska tillväxten också lite bättre. De hade flaggat för att efterfrågan skulle vara ganska oförändrad det här kvartalet, vilket tack vare lätta jämförelsesiffror skulle innebära att jag tror de uttryckte det som en viss positiv organisk tillväxt. Men det verkar vara lite högre än snittförväntningarna ändå. Så att, ja, försiktigt positivt. Det man ser nu över headlines, det kan det gömma sig en del engångsposter här, för det är ett år där det kommer att vara mycket kostnader för SKF som håller på att ställa om och knoppa av sin fordonsstil. Det ser spontant ut som att jämförelseposterna är lite lägre än vad vi trodde från början. Det ligger på 308 här bara. På första sidan, vi har inte läst något mer. Vi ska ju läsa mer i den rapporten. Vi har också med oss vd om ungefär 8 minuter. Men hur intressant är den här rapportsäsongen då? För jag tänker att kriget ligger lite som en skugga, så siffrorna någonstans är ju redan obsoleta. Eller är det spännande? Jag har hört lite olika. Men det är ju spännande, men som sagt, det kommer bli lite svårt att bena ut, och det kommer säkert vara en del som passar på att peka på att det här har bidragit till osäkerheten, som det kanske har gjort, men man kanske tar i lite extra om det är så att man ändå hade ett svagt kvartal. Fagerhult är väl ett sådant exempel där man undrar, är det verkligen belysningssektorn som är den första som tar stryk av ett Irankrig? Eller passar de på att ta lite extra när det här händer? Men det är klart att det blir spännande att se vad bolagen säger. Ja, framförallt så måste man väl sätta dem i... Man kommer att sätta rapporterna i sammanhanget, det geopolitiska sammanhanget, om det här går över eller inte. Liksom. Därför att om det skulle gå över så tror jag att marknaden är väldigt förlåtande över Q1 och även inledningen på Q2. Så att då spelar det inte så himla stor roll hur siffrorna blir. Liksom. Men om det drar ut på det så blir det ju mer aktuellt. Jag håller helt med att det är viktigt att det inte blir för utdraget, för då börjar de här förskjutna beställningarna att kanske bli förskjutna in i nästa kvartal också. Men är det så här kortsiktigt som det hittills har varit, så skulle man kunna ha ganska mycket överseende med det. Och gå tillbaka till att titta då på att vinsttillväxten ändå ska bli okej, och så blir börsen glad igen. Och SKF då som exempel säger i sina marknadsutsikter att man förväntar sig att efterfrågan under det andra kvartalet i stort ligger kvar på liknande nivåer som i första kvartalet. Även den organiska försäljningen då förblir relativt oförändrad under Q2 givet mer krävande jämförelsetal, ser vi att man skriver i rapporten. Även om då geopolitiska oron förstärker den allmänna osäkerheten, säger... Ja, jag tror att det var ungefär som förväntat på guidningen också faktiskt. För att jag har i alla fall sett att det hade ju varit bra om man varit positiv naturligtvis, men det var väl ingen som trodde att man skulle vara det med den här kontexten vi är i. Utan oförändrat är i alla fall vad jag har sett, och det är väl positivt i det här läget. Ja, och man kan väl också säga att det finns ingen uppsida med att sitta och vara tuff och utlova att det här kommer gå över snabbt och att det finns ingen påverkan för oss, utan finns det minsta tvekan om att det skulle kunna påverka, så är det kanske lika bra att påtala det. Så behöver man inte stå med struten nästa kvartal om det skulle bli riktigt långvarig i den här situationen och påverka efterfrågan mer än man trodde. Vad skönt. Känns lite som, nu har vi den stora första konjunkturmätaren ute och inga jätteallvarliga signaler där framöver. Jag såg att SKF skriver på sin hemsida att de bekämpar friktion för att världen ska röra sig framåt. Så att om det är deras motto så känns det som att friktionen ändå går att ta sig igenom.
Det är kul. De har ju liksom verksamhet i 120 länder inom 20 industrier, så det är de har ju en bra koll på liksom, läget generellt. Och Det var ju bra. de säljer mycket via distributörer, så det är ganska snabb, ska man säga, det är där man kan mäta konjunkturen ganska snabbt ändå jämfört med man tänker ABB och Alfa Laval som är mer sencykliska. Så att de är ju intressanta både ur den aspekten och att de nu är tidigt i rapportperioden. Då. Men det är väl lite därför aktien handlas också. För att det har ju på något sätt bubblat en underliggande styrka i hela marknaden. Även man tycker att det skulle bli mer oroligt nästan med tanke på vad som har skett. Ja. Och nu kanske olyckskorparna skulle kunna säga att men det var ju bara kanske 1 månad av 3 som den här riktiga oroligheten har varit. Vad händer framöver? Men tittar man på marknadsutsikterna så är det ju... Ja, man formulerar det ganska snyggt. Man tar med det, men det är ändå inte så att det kommer påverka så mycket så att man gör någon slags förändring egentligen i det som verkar vara förväntat. Och de verkar upprepa då jämförande kostnader för det här året 2,5 till 3 miljarder under året, samma som de sa redan på kapitalmarknadsdagen i höstas. Så att ingen negativ överraskning på kostnaderna där, för att just nivån på kostnaderna för att göra den här separationen och att de ställer om tillverkningen var ju en negativ överraskning på kapitalmarknadsdagen som fick aktierna backa ganska mycket. Så bra att de inte växlar upp kostnaderna. Ja, samtidigt så säger man ju att kassaflödet från verksamheten på 446 miljoner var svagt, då främst beroende på de här kostnaderna för omstruktureringen. Ja, men det är en jätteomställning och de var ändå tydliga med att det blir som negativa synergier under en period nu när de separerar och att kostnaderna kanske inte helt täcker det i det här kvartalet. Och det är väl det som slår igenom på kassaflödet också kanske, att man får köra lite dubbelt då, medan man håller på att separera. Det är ett enormt projekt att fabriker som man har haft båda divisionerna i ska delas upp och juridiskt. Och, ja, det är ett monsterarbete tror jag. Ja, det är verkligen ett monsterarbete och man har ju det är svårt att få historik på det här. Vi har ju bara fått kvartalsvis 2 år tillbaka egentligen, vilket är då 8 kvartal, så det är 9:e kvartalet. Och när man ska skyffla runt sånt här i efterhand, vilka kostnader, vilka intäkter som ligger på olika, så blir det ju lite, jag ska inte säga att man bara gissar, men det blir lite så att det är svårt att säga. Och jag vet inte, som förvaltare eller analytiker så kanske man nästan redan har stängt där åt att det är från nästa år framåt som man tittar om man ska titta på värderingen, för det är så mycket engångskostnader som kan svaja det här året och avknoppningen ska ju då ske i slutet på året. Vad de har sagt tidigare i alla fall, jag har inte sett om det är något nytt här nu. Så det gäller kanske att kunna titta in i 2027 om man ska vara en SKF-kramare. Men jag funderar också lite på, man är ju ändå ganska beroende av bilindustrin och som vi var inne på, Autoliv var ju väldigt starkt i fredags. Så jag tänker ändå att det här och den här rapporten också lite banar väg för SKF. Ja, de säger ju ändå att det är lägre efterfrågan i Automotive, så att det är ju industridelen som drar fortsatt väl, och på Automotive så har man kanske lite längre kontrakt och det är liksom, man byter inte bilmodeller varje år utan man har långa kontrakt, så att det tar tid att komma ur det där tror jag. Men man köper inte SKF för att man vill åt fordonsdelen direkt, utan man köper dem för att man vill vara med när de gör sig av med fordonsdelen. Hur stor del är flygindustrin som kunder till SKF? Ja, men det är ju en av nischerna i det här nya området som de hjälper med här. Vad kallar de det? Specialized Industrial Solutions. Ja, precis. Så det är en av nischerna i det mindre delen av industri. Så viktig men inte superviktig. Ja. För där skulle man kunna tänka sig att det är lite trögare liksom med tanke på vad som har hänt med bränslepriserna och man kanske drar tillbaka vissa beställningar hos flygbolag eller som flygtillverkarna och sånt där. Så att... Ja, det är en risk. Ja, men det är att just flyga, alltså, som jag sagt, SKF är ju så brett och stort så det är en ganska bra värdemätare lite grann på var vi står. Men som sagt, eftersom vi bara haft konflikten i ett kvartal och business to business tar ju lite längre tid att sakta in. Det är ju inte så att man i konsumentsektorn längre fram i rapportperioden så får man ju se, för där kan ju kunden strunta i att gå in i butiken idag så att säga. Beslutet är omedelbart på något sätt. Men det hade kunnat se värre ut med tanke på att de också har det här distributionssättet att sälja genom distributörer. Då kan man få den här bullwhip-effekten att när slutkunden blir lite försiktig så slår det väldigt mycket mer mot tillverkaren. Så det hade kunnat se sämre ut. Ja, på den organiska tillväxten. Så att 2,4% upp. Jag vet inte om vi har den grafen här där man ser hur organiska tillväxten har sett ut under senaste 7-8 kvartalen, där man såg att det var de pignade till, där har vi den. Det var bra och så var det dåligt och sen så var det på väg att bli bra igen. Och så blev det då 0 i Q4.
Och nu om vi skulle lägga till en stapel till här så är man ju på plus igen då. Så det är ändå ett fall framåt. Ja, men jag tänker att vi får fråga Rickard Gustafsson om just det. Om det här då är trendbrottet eller om det här liksom att vi får vänta med lite slagighet framöver. Just med tanke på hur kriget också påverkar. Han är med alldeles strax, kan vi passa på att berätta för er tittare. Men ska vi också bara hinna nämna Fagerhult som ju kom med en vinstvarning igår som var rejäl. Ja, den var ganska massiv. Försäljningen är ner en del, men vinsten är ju ner jättemycket och de pekar på Mellanöstern. Och sen så skriver de väldigt mycket oväntat mycket om balansräkningen och hur de har en likviditet som är okej. Och då blir man ju orolig för att de inte har det. Jag tror man gick in i det här med en nettoskuld på typ 2,9 någonting, va? Ja. Så att okej, den är inte tokhög, men den är inte låg heller. Nej. Det är inte marginal för att göra jättestora förluster, om man säger så. Nej, men just att de tar upp det själv och är så tydliga med det, då blir man ju lite orolig för att de själva är oroliga. Och det kanske de inte är, det kanske bara för att de vill vara proaktiva, men man blir lite orolig. Så det luktar väl lite sparprogram och omtag på både det ena och det andra i det här bolaget kanske. Och en rejäl kursnedgång idag. Nej, men, och för det här är ju då, tidigare vinstvarningar har ju varit väldigt bolagsspecifikt. Här pratar man ju just om en svagare efterfrågan, bland annat då, till följd av kriget. Lite som Dometic var inne på när de ställde in sin utdelning. Och Nederman nämnde ju också att det var lite förskjutningar då i en del projekt. Men så hur mycket är det att det är liksom krig i Mellanöstern och hur mycket är det att man passar på att skylla på det? Alltså det är svårt att spekulera. Jag kan hålla med här, vi sa tidigare att det är ju lite konstigt. Det känns konstigt i alla fall att det skulle bero på allt det här på så kort tid, liksom, att man skulle ställa in. Ja. Det är inte Fagerhult man tänker på först, om man tänker vem kommer drabbas av. Man tänker att det är bygg och renovering och såna saker, och belysning, då har du ändå kommit ganska långt i renoveringen innan du kommer in på belysning, så att skulle du ställa in det eller... Det är inte armaturerna man sätter upp först i huset, utan det här kommer upp slutet. Så att, jag tror att vi kommer få se det i ganska många rapporter faktiskt. Man drar det kortet och så kan man tänka sig, är det verkligen det som är anledningen? Men det kommer vara lätt att spela det kortet den här rapportsäsongen, det tror jag. Sen är det ju en stor resultatnedgång på en... Absolut, omsättningen går ner också. Vi tappar 100 någonting miljoner och vi tappar resultat. Alltså. Överraskande stor negativ hävstång. Absolut. Så att de behöver förklara lite grann, mer än bara pressreleasen, tror jag. Och givet då att de har varit en del förtroendefall tidigare, varit väldigt optimistiska och sen har det inte blivit fullt så bra, så finns det en historia av att en del kanske kastar ut dem nu då, om man har hoppats på en vändning och så tycker man, men det får det räcka. Så att det kan nog bidra till att den går ner mer än vad kanske som är motiverat av själva vinstfallet. Och så fick vi ju nyheter i USA igår också. Ja, Apple får ny vd. Tim Cook kliver ner och blir styrelseordförande. Han har varit vd i ungefär 15 år. Aktien är upp 2000%. Så det får man säga kanske ett godkänt resultat. Det har väl funnits en del missnöje med att man ligger efter inom AI. Den här killen som du kommer att ersätta heter John Turner, så han kommer från hårdvarudelen. Jag läste lite kommentarer kring efteråt, och då kan man väl tänka sig att i och med att han har varit vd så länge, Tim Cook, och har man kunnat planera det här, så det kommer nog inget skitkvartal i alla fall, utan han kommer kunna lämna med flaggan i topp. Det kan man nog tänka sig i alla fall. Och så får vi se sen vad strategin är. Men under Tim Cooks tid så har han gjort Apple Watch, AirPods och Apple Pay. Ja, får väl se vad nästa steg är. Men tanken är väl hårdvara, det är där de kommer ifrån, och då har de tagit en kille internt som har funnits länge och som har hållit på med hårdvara. Så att vi får se hur aktiemarknaden reagerar, men 15 år på posten, styrelseordförande, det var nog inte helt oväntat kanske. Nej, och aktien har faktiskt gått väldigt, väldigt bra under hans tid. Man lever ju lite i bilden av att det var Jobs och han var ju geniet som skapade produkterna, men den här förvaltaren Tim Cook har ju ändå gjort en helt otrolig resa med aktien. Det är väl upp över 20 gånger, tror jag, sedan han tog över. Så att det är ju hatten av för det. Ja, och det var väl ingen som egentligen trodde. Men efter Steve Jobs så var det lite sådär, hur ska det gå nu? Ja. Och man tänkte att det här är bara någon som kommer att förvalta det här och han har visserligen förvaltat det väldigt bra. Ja, absolut.
Det var väl bara 3-4 år in i iPhone-historiken när Jobs gick bort. Så att man glömmer hela den här resten av utvecklingen har ju faktiskt varit Tim Cook där som har byggt det här otroliga ekosystemet. Mm. Väldigt spännande att se vad som då blir nästa era där. Det som vi pratar mycket om idag är ju SKF som är med alldeles strax. Vi får ju också in Avanzas rapport i detta nu. Rörelseresultatet 20 miljoner bättre än väntat. Det kommer på 879 miljoner. Kostnader i linje med förväntningarna. Man inleder en internationell expansion i Danmark. Tycker jag är lite spännande. Vi har pratat väldigt mycket om liksom, Nordnet har varit den nordiska spelaren och att Avanza har varit väldigt fokuserade på Sverige. Och medan ni läser den rapporten så tänker jag att vi passar på att prata om och med SKF. Man redovisar ju ett justerat rörelseresultat på närmare 3 miljarder kronor. Det här var bättre än väntat. Engångsposterna var lägre än förväntat och vi har nu med oss vd Rickard Gustafsson. Om vi börjar i den organiska tillväxten, 2,4% mot att ha varit 0. Är det här trendbrottet? Kan vi börja förvänta oss organisk tillväxt framöver? Vad vi faktiskt redovisar i kvartalet är att det vi sa i början av kvartalet att aktivitetsnivån kommer vara relativt oförändrad jämfört med vad det var i Q4 när vi går in i Q1. Men sen så har vi då jämförelsetalet mot Q1 föregående år gör att vi redovisar en svag tillväxt. Så att nej, vi ser inte den tydliga vändningen ännu. Fortsätter att se att marknaden har bottnat ut. Vi ser ett antal industriområden som börjar ta fart. Jag tänker bland annat på jordbruk en sådan, flyg en annan sådan. Vi ser också en stor tillväxt inom höghastighetsrotation. Mycket som går in som används i datacenter och så vidare. Så att det finns naturligtvis ett antal områden som går framåt. Men som helhet så är det i stort sett samma aktivitetsnivå som man sett den senaste tiden. Men och den här aktivitetsnivån ser du, för ni guidar ju framåt att det kommer se ut ungefär likadant. Har ni märkt liksom av en förändrad optimism under kvartalet? Det varierar lite grann beroende på var i världen vi är. Vi ser en väldigt stark utveckling såväl i större delen av Asien, både i Indien och Kina. Där tycker jag att det finns en större optimism. I andra delar av världen så är väl det så att den osäkerhet som råder, inte minst nu också med situationen i Mellanöstern, skapar en viss osäkerhet. Man avvaktar fortsatt med att göra vissa investeringar, försöka förstå vart tar det här vägen och vad kommer egentligen energikostnaderna eller andra någonstans. Så att det finns en osäkerhet som dämpar, tror jag, drivkraften i att verkligen sätta gasen i botten. Och apropå gasen i botten, vi pratar ju mycket om automotives. Du beskriver att kassaflödet är svagt på grund av separationen. Kan du utveckla lite vad det är vi ska förvänta oss här egentligen? Ja, men vi ser ju att vårt separationsarbete, det löper på helt enligt plan. Vi kommer att slutföra det här under 4:e kvartalet i år som vi har sagt. Vi tycker att redan se att den separation som har skett som nu gör att vår fordonsverksamhet agerar mer självständigt redan har effekt. Vi ser att vi tar mer affär, vi är snabbare och enklare att agera mot våra kunder. Vi har en mer kostnadseffektiv struktur och operation. Och vi ser också att vi har en vassare inköpsfunktioner nu när man äger helheten på ett annat sätt. Så att det här stärker oss vår tro att det här kommer att skapa fantastiska förutsättningar för att göra ett än starkare industribolag och ett än starkare fordonsföretag när vi väl är klara. Vi pratar ju väldigt mycket om tullar. Vi har ju också liksom nya komponentpriser. Vilka utgifter har ni och hur förändras de? Märker ni stora skillnader där?
Ja, men det är klart att tullarna har påverkat oss under hela det år som vi har levt med dem. Men vi har ju sagt från början, och det har ju varit sant så här långt och även i det här kvartalet, att vi har gjort vad vi har kunnat för att i stort sett kompensera oss för de ökade kostnader som tullarna har. Och med det vi vet nu, inklusive de förändringar som är aviserade kring de här 232-tullarna, så kommer vi att klara det även i det andra kvartalet. Stort tack Rickard Gustafsson för att du var med här i sändning. Ja, det här är en aktie som har gått i sidled hittills i år, men ändå upp närmare 50% på ett år. Vad tycker ni om känslan vi får från Rickard Gustafsson? Nej, men viktigt att de håller fast vid den här avknoppningen då, att det blev fjärde kvartalet, för det var väl en liten besvikelse senast att de sköt på det. Så det är väl viktigt, annars så bekräftar han väl det som man säger i rapporten då, att det ser ändå okej ut på efterfrågan. Ja, absolut. Jag tror att han lugnade en hel del oroliga, speciellt med tullarna och speciellt de nya beräkningsgrunderna som man införde den 6 april här i USA. Då. Så att det låter ju väldigt bra. Rapporten som sådan, ja, den är lite bättre. Engångskostnaderna var lite lägre än väntat. Det finns en positiv avvikelse kom i kanske 100 miljoner från Automotive. Det kanske inte är där man vill se avvikelsen egentligen. Men det här är bara... Kanske ingen som ändrar sitt case. Nej, det här, exakt. Men det fanns inget nytt negativt i det här, kan jag tycka. För det var det jag tänkte fråga lite. Du var inne på det tidigare. Du hade tyckt att SKF kanske såg lite dyr ut. Förändrar det här din syn på aktien överhuvudtaget? Nej. Det kan jag inte påstå egentligen faktiskt. Det tycker jag inte. Den är ju, jag ska inte säga att den är på all time high, men den är inte långt ifrån all time high i alla fall. Och det är en remarkabel återhämtning för cykliska aktier generellt som vi har sett och med SKF också. Så. Vad tror ni om kursutvecklingen idag då? Vågar ni utfästa någon sån? På SKF? Ganska 1,7% upp. Skriver vi upp, det var väldigt exakt. Jag tror att folk var mer, liksom, siffermässigt så ska egentligen inte bli några stora förändringar alls. Men jag har en känsla av att man kanske var lite mer negativ. Liksom, och när man gick in i rapporten, man var rädd för att det skulle komma någonting som inte kom här i rapporten faktiskt. Så att det kan vara plus minus noll då. Ska säga så. Ja. Vi kommer att prata med Paretos verkstadsanalytiker Anders Roslund alldeles strax, just apropå då SKF. Men vi hann ju börja nämna Avanza innan Rickard Gustafsson var med oss. Jag tycker att det är väldigt spännande att man nu väljer att expandera till Danmark. Ja, överraskande att han drar upp en Danmarks etablering i hatten, tycker jag. Det har ju varit mycket prat om Tyskland och andra marknader. Danmark är väl en marknad där väldigt många har provat utan så stor framgång, svenska bolag. Så att lite överraskande tycker jag att det blir Danmark som är första steget. Ja, absolut. Det känns ju som att Danmark nästan är Sverige, skulle man säga. Men ändå på andra sidan, ändå så långt borta från Sverige på något sätt. Så. Jag tyckte man pratade. Jag trodde att faktiskt det var Tyskland man tittade på som var en så pass mycket större marknad och en ganska omogen marknad tror jag när det gäller aktiesparande. Man försöker från tyska myndigheter att få till det här med att liksom, folk ska börja spara privat och sånt där. Vi är ganska unika i Sverige med det här aktieintresset och hur vi håller på och handlar och köper själva. Och också tror jag att det skulle kunna vara någon typ av besvikelse för vissa bolag som då kanske hoppas på att de skulle bli uppköpta. Vi har ju Flatex Diro i Tyskland till exempel som har gått väldigt bra på börsen. Och det är en del svenska fondförvaltare som har den i portföljen också. Där jag tror att många kanske har, för den har varit väldigt lågt värderad jämfört med våra peers här uppe i Norden. Så att det kan nog vara en besvikelse. Men nu gör man det här organiskt. Vissa trodde nog att de skulle förvärva någonting. Vi får se. Hur Danmark är som sagt, men Nordnet är väl redan där. Sen ett bra tag tillbaka. Ja, det är väl ett bra sätt kanske att doppa tårna då inte i den största marknaden. Om man tänker att man ska bli europeisk på lång sikt så kanske det är bra, eftersom man inte varit utomlands innan, att testa ett lite mindre marknad först. Men jag vet inte, det är väl, man pratar mycket om att Danmark är mer obligationsmarknad än en aktiemarknad. Men det är klart, Novo Nordisk har väl fått folk att upptäcka aktiemarknadens både faror och risker. Så att, det är jättebra. Precis, jag tror det är som du säger, att det är ett sätt att testa plattformen, testa allting. Det är ändå en ganska liten marknad som vi sa här, att om man ändå ska betala allt regulatoriska, göra alla anpassningar.
Men spännande. Ja, också spännande tänker jag apropå då att vi i Sverige handlar så mycket med aktier. Courtageintäkterna var ju på 354 miljoner kronor under kvartalet, vilket då kan jämföras med analytikerestimatet på 343 miljoner. Så att man får ju tolka det här som att man har tradat loss rejält i oron. Och ändå fick vi inte med Sivers-månaden då, mars. Eller den fick vi med, men vi fick inte med den här aprilåsen där Sivers har stått för en liten extra bonus för alla firmor tror jag, som man har handlat för miljardbelopp varje dag. Ja, men det har varit mycket, det har varit en aktiv månad och det ser ut som att courtageintäkterna är väl den enda posten som slår förväntningarna då. Fondprovision och räntenetto lite sämre än förväntat, men totalt sett lite bättre på både intäkter och resultat. Kan också passa på att berätta lite vad som händer här i sändning under dagen. Klockan 8 då så kommer vi höra mer om Avanzas kvartal. Vår reporter är ute och träffar vd Gustav Unger. Vi kommer också att prata väldigt mycket om Investors rapport som kommer vid 8:15. Och så kommer vi också få in Limes vd i studion klockan 8:15. Där har vi också fått rapporten och den kommer jag att hålla lite på för att vi ska fortsätta prata lite mer om SKF. Paretos verkstadsanalytiker Anders Roslund är med oss nu. Välkommen till sändning. Jag förstår att du har hunnit lusläsa den här rapporten. Och jag är nyfiken på vad du tar fasta på i det här kvartalet. Det är marginellt bättre organisk tillväxt. Det är bra. Och de fortsätter att ha en hyfsad outlook för Q2. Det tycker jag också är bra. Och givet att jämförelsetalen då blir lite tuffare så är ju ungefär samma nivå egentligen en sekventiell förbättring. Så att efterfrågemässigt så ser det här helt okej ut. Och det är marginalen som då är nästan 1 procentenhet bättre. Men det är framförallt faktiskt bilsidan, så det är lite ovanligt. Som förväntningarna låg på 3,3 och det blev 5. Medan Bearing Solutions och Special Industrial Solutions är marginellt bättre. Men här kan det bli lite tolkningsfråga för att de har också dragit upp lagren i Bearing Solutions som har förbättrat marginalen. Det betyder att man producerar mer än den underliggande tillväxten och det gör man för att ha lite mer produkter i lager inför separationen. Så att det kan väl ta bort lite av den positiva marginaleffekten. Men nettot när jag tittar på det här är ändå att marginellt bättre tillväxt, en bra outlook, marginellt bättre marginal trots allt, även om man räknar bort den här lageffekten. Så att vi tror nog att den här ska upp en 5% ändå. Den har inte gått jättestarkt in i rapporten. Nyfiken på marginalen. Jag tolkar det lite som att det skulle kunna vara något man ska oroa sig lite för framöver. Ja, men det kommer mycket nu diskussioner på kolet här som kommer ju väldigt snart om hur stor den här effekten är. Är det så att faktiskt marginalen hade blivit sämre om de inte hade överproducerat? Och det är därför jag tittar på Outlook och säger att det ser ändå ut som att de förväntar sig en förbättrad efterfrågan i Q2 över Q1 sekventiellt. Även om de säger det indirekt. Och det betyder att då har du ändå volymerna med dig in i Q2. Och det är ju det som är viktigt, för att volymerna är det som avgör marginalen i slutändan. Sen kanske inte hela den här procentenheten från 12,4 till 13,5 att marknaden tar till sig det, utan man kommer plocka bort en del och säga att det här är ganska väl i linje med förväntningarna. Jag undrar lite, vi brukar prata om att SKF är ett av de mest cykliska industriföretagen på Stockholmsbörsen. Ser du liksom att det här är en viktig vägvisare för vilka effekter kriget i Iran kommer få på övriga vinster? Ja, det vill säga väldigt lite, och de vågar ju faktiskt ge en prognos för Q2 utan att vara särskilt oroliga egentligen.
Så att det här är väl, nu har ju SKF en extremt liten direktförsäljning till den här regionen. Så att det SKF egentligen säger, hur påverkas resten av världen av en eventuellt svagare konjunkturtillväxt? Och det svaret är uppenbarligen att man inte är särskilt orolig med den här prognosen. Jättespännande. Stort tack Anders Roslund för att du var med här i sändning. Vi behöver hasta vidare för nu ska vi över till vår reporter Jonas Malmborg som befinner sig på Avanzas huvudkontor. Ja, hej och välkomna. Jag står här med ingen mindre än Avanzas vd Gustav Unger som idag har levererat första kvartalet 2026. Och det mest uppseendeväckande med den rapporten är väl att ni går in i Danmark. Ja, och vi presenterar vårt bästa kvartalsresultat någonsin. Också uppseendeväckande. Ja. Nej, men det är jätteroligt. Vi sa ju redan när vi släppte vår strategi 2024 på hösten att en av våra 5 strategiska pelare är att gå utomlands. Så det är jätteroligt att berätta idag att nu tar vi ett första steg och vi börjar i Danmark. Vi börjar organiskt i Danmark och vi har ambitionen att lansera andra halvåret 2027. Om du skulle beskriva den danska marknaden, min kollega sa tidigare här att det är framförallt kanske en sparmarknad där man handlar med obligationer. Det är också en ganska liten marknad. Ni växer igenom, som du säger, organiskt. Det är inget stort förvärv. Förklara strategin just i Danmark. Men om vi börjar med sparmarknaden i Danmark så är den ganska stor. Den är ungefär 70% av svenska marknaden. Kunderna beter sig relativt sett likt Sverige ur ett europeiskt perspektiv. De är kunniga inom finansiella instrument. De har en sparkultur. Det är en konkurrenssituation som liknar den svenska, vilket vi gillar. Det fungerar bra för oss här. Så att är den mindre aktiefokuserad än den svenska? Ja, men det här drivet på liksom obligationer är mer på institutionella sidan skulle jag säga. Nej, men det är en jätteintressant sparmarknad. Jag har jobbat i den och flera kollegor också. Martin Blomgren, han beskriver det lite som att ni här går in och doppar tårna lite i den utländska expansionen. Är det första steget och är det formulan för er liksom just att växa organiskt? Ja, men det här är första steget. Nu går vi utomlands. Vi gör det med början i Danmark. Det är inte slutet, det är början. Vi gör det organiskt. Det är väldigt effektivt att bygga ny teknik idag med de tekniker som finns. Så att vi ser att det är bättre att gå in organiskt än att köpa någonting i det här läget. Är det något intressant som skulle komma upp så självklart håller vi ögonen öppna. Om vi backar lite och tittar på den rapport du också presenterar här idag. Det är, kan man säga, intäkter som ligger i linje med estimaten, men precis som du var inne på tidigare att det slår estimaten ganska tydligt på plussidan. Hur kommer det sig att det här första kvartalet 2026 är så pass förvånansvärt, skulle jag säga, starkt? Vi har en stökig omvärld. Våra kunder har fått navigera tvära kast och hög volatilitet under i princip hela kvartalet. Det har hänt mycket under kvartalet. Det började väldigt positivt. Det var all exponering mot svenska storbolag i början och sen har det hänt massa saker och vi har kriget i Mellanöstern som på något sätt crescendo i slutet på kvartalet. Det är en miljö som är svår för våra kunder, men det är en miljö där vi ser mycket handelsaktivitet, vilket gör att våra handelsrelaterade intäkter är höga i kvartalet. Vi har också sett att våra kunder tar ner risken lite grann. Och då säljer man av aktier och obligationer och sätter det som inlåning hos oss, vilket gör att vår inlåning ökar, vilket gör att vårt räntonetto också stiger. Så att flera av våra intäktsben går upp. Jag noterade att just det som sticker ut lite extra, det är just courtageintäkterna. Är det för att den här höga köp- och säljaktiviteten som ni har sett? Är det som slår direkt ut? Ja, men det är det. Det har varit en miljö där det har varit tydliga riktningar, tvära kast. Alltså det är ju en sån miljö som våra mer handelsintensiva kunder tycker om väldigt mycket. Så att vi har sett en högre aktivitet. Vi har dock sett lite lägre intresse för utland under kvartalet.
Och det tror jag är att man växlade upp exponeringen mot Sverige i början på kvartalet. Dels för att jag tror att svenska storbolag ses som en säker hamn när det blåser på börserna. Men också att våra kunder har försökt att positionera sig mot en svensk ekonomi som förhoppningsvis ska ta fart. Slutligen, den här oroliga världen som vi lever i och svårt att förutse. Något som man pratar om när man diskuterar storbanker, det är liksom AI:ns effekt på effektiviseringen av storbankerna. Det kan kapa oerhörda kostnader för de svenska storbankerna. Hur ser du på AI? Kommer AI kanske redan idag kapa kostnader för Avanza? Vi tänker inte så mycket i de termerna. Vi tänker att få ut mer saker till kund. Få ut bra saker snabbare. Och det hjälper oss idag. Jag hoppas att det hjälper oss ännu mer imorgon. Bra, tack för det Gustav Unger, och vi skickar med de orden tillbaka ordet till studion. Stort tack för det. Jag tycker att det är kul att Gustav Unger fick en fråga just här om AI och effektiviseringen. För det här är ju också en aktie som faktiskt har åkt på lite av AI-sleven. Nej, men det kom ju en period där när varje vecka nästan så kom det en ny AI-modell som siktar in sig på en ny nisch inom antingen mjukvara eller näthandlare. Då fick de en smäll. Men sen har den ju hämtat sig och har ju slått all time high dagarna inför rapporten här. Så att Avanza går in i den här rapporten med en väldigt bra kursutveckling i ryggen, ska man ha med sig när det här ska tolkas. Och hur ska man då tolka rapporten och aktiemarknadens reaktion? Som sagt, om den inte vore på all time high, alltså den är ju stark, rapporten, den är ju rakt igenom. Sen är det lite små avvikelser då på räntenetto och såna här saker, men det betyder inte riktigt lika mycket som för storbanken om sådana saker. Så att, jag tror att det är en ganska flät utveckling för det här. Man är väldigt specifik hur mycket Danmark ska kosta. Vad jag kan se här i rapporten. Det ska kosta 120-150 miljoner. Det ska ta 5 år innan man är klar. Sen ska det kosta 140 miljoner om året, varav 80 ska vara kostnader, 60 ska vara marknadsföring. Så att redan idag vet man. Det känns... Det beror lite på också vilken perspektiv man har. De säger ju då att det är första steget in att de ska bli europeiska. Så har man ett riktigt långsiktigt perspektiv så finns det en resa att göra. Är man lite försiktig så kanske man befarar då att Danmark blir dyrare än vad de har tänkt, precis som för många andra, och tar längre tid. Så att det är lite grann horisonten man har här, tror jag, när det gäller utlandsexpansionen som kommer att styra. Jag skulle nästan gissa att några skulle kunna vara lite besvikna på att det blev Danmark. Just då, att det inte blev en större marknad där man kan se större potential och där man verkligen kan göra skillnad. Jag hade ju faktiskt nästan hoppats på att det var Tyskland eller Holland eller någonting annat där man liksom kan bryta lite mer jungfrulig mark och där det finns en marknad som verkligen liksom börjar ta fart. Men det kanske är ett tryggt val. Eller Danmark kanske. Många har provat i Danmark. Ja, en del har backat hem också. Avanza får mig osökt att tänka på storägaren Creades. Och där får vi ju nyheter att chiptillverkaren Silex, som både har Creades och Bure, nu ska till Stockholmsbörsen. Ja, jag ser också att det verkar nog inte som Creades kommer sälja utan snarare öka sitt innehav. För att jag ser att Creades, 3:e AP-fonden, 4:e AP-fonden, Robur Carnegie bland annat kommer gå in och steppa ner ännu mer pengar i det här bolaget. Ungefär 1,5 miljard. Och market cap väntas landa någonstans runt 9 vid notering. Så det blir ett ganska stort bolag på Stockholmsbörsen. Omsatte ju 1,4 miljarder med ett rörelseresultat på 368 miljoner kronor förra året. Man skriver i en kommentar att det här är starten på ett nytt kapitel för bolaget och att det här öppnar upp nya tillväxtmöjligheter i en allt mer komplex geopolitisk omvärld. Det säger styrelseordförande Patrik Tigersköld i en kommentar. Fundera på, det känns ju också ganska vältajmat att man som chiptillverkare kommer till börsen nu. Fick man någon tidsangivelse när de skulle... Så långt har jag inte tagit mig, om jag ska vara helt ärlig. Men jag kan återkomma där. Och så ska vi se. Jag fortsätter leta efter det. Under tiden så tänker jag att vi kan... nej, det står faktiskt inte. Men jag tänker att om man kommer med det nu så gissar jag att det är inom en relativ närtid. Det har ändå snackats om ett tag att de ska till börsen. Ja.
Det verkar som att de har fått tummen upp av Nasdaq och att de är liksom redo. Sen kanske man ska välja rätt fönster. Frågan är när det är liksom... Andra kvartalet är det fönstret, Okej. enligt dem. Ja. Bra. Ja, vi har ju fått fler rapporter. Några som kom till Stockholmsbörsen relativt nyligen är ju Röko, serieförvärvaren. Om man tittar på de siffrorna så var det lite bättre justerat ebita på 415 miljoner i första kvartalet mot 395 miljoner för ett år sedan. Men den justerade ebita-marginalen den var på 22% i första kvartalet mot 23% för ett år sedan. Vet inte hur mycket man tittar på Röko. Det är ju liksom, de sitter och jobbar på och gör det som de har gjort. Det var ju en lite udda notering när de kom. Verkligen. Det var ju inte så att de bjöd till liksom för att småspararna skulle springa dit. Liksom. Så gick det ganska bra först och sen gick det lite dåligt. Så jag tycker den är lite svår faktiskt. Det är en svår aktie. Det är ett svårt bolag att analysera generellt sett. Jag menar, de är ju väldigt duktiga och har gjort det här förut naturligtvis. Så att, men det är en spretig struktur. De gick väl till börsen för att de hade lovat de tidigare investerarna att de Exakt. skulle noteras. Det var ganska tydligt. Så det är en serieförvärvare utan någon speciell nisch och inriktning. Ja. Men de har gjort det bra. Mm. Men det är svårt. Sen jag sitter och tittar på Troax som hastigast som har trillat in också. Den är på tal om svårbedömt. Ser också lite svårbedömt ut. Det ser ut att gå ner ganska kraftigt, men redan förra rapporten var ju väldigt, väldigt mycket svagare än väntat och då packade aktien ihop helt. Och nu skriver de när det gäller efterfrågan att det visar tecken på att ta fart mot slutet av kvartalet. Så det är ju lite tvärt emot vad man har sett och hört från många andra bolag i att just mars då varit den svagare månaden. Och Lasse, du var inne på att orderingången ökar. Orderingången såg ju ganska bra ut i Troax faktiskt. Och jag tror att siffrorna ändå kanske, det finns inga riktigt bra estimat på det här, eller många estimat i alla fall. Jag tror att de är något bättre än befarat faktiskt. Men som sagt, det stora fallet kom ju tidigare för Troax. Sen är de har gjort en del förvärv så att orderingångarna är delvis dopade av lite förvärv det här kvartalet. Men spännande, de gör ju galler till industrin och till e-handels logistikcenter och sådär och har ju haft strukturell medvind som har gjort att de tidvis har haft en väldigt, väldigt hög värdering för att vara ett liksom stålgallerföretag. Nu är de väl ner på kanske lite mer normala värderingar så att då kanske de också får en normal reaktion på rapporten den här gången. Jag slog ett getöga bara på Lime som kom in också nu på morgonen. De växer i alla fall med deras ARR som de nu vill mäta. Den växte med 9%. Det är väl en del långt ifrån liksom tillväxtmålet, men ändå det fortsätter att växa. De håller marginalerna på 25%. Så att det har ju funnits, jag menar, i den här sektorn finns det en enorm oro för vad som händer och vilka hot och sådär. Så att det är alltid skönt att se att ett bolag växer på och att de kan hålla lönsamheten. Men det ska bli väldigt spännande att träffa vd här senare i programmet och prata om vad som händer i den här sektorn och vilka utmaningar de faktiskt står för man börjar ifrågasätta affärsmodeller från alla olika håll. Och det är nog inte helt lätt att hålla uppe prisdiskussioner med kunderna när det liksom blir så mycket, när kunderna kan bli väldigt liksom effektiva och spara på personal och dra ner på antalet licenser. Och så. Ja, superspännande. Ja, det är väl det som är den stora. Alltså, jag tror ju att vi får höra vad han säger. Men stora möjligheten, det här är väl snarast en möjlighet för dem egentligen i början här. Det vi pratar om strategifaran ligger väl några år bort egentligen. Ja, men det är spännande och det finns ett narrativ bara, då blir det väldigt tydligt att det här är ett hot och det kommer gå illa för alla de här bolagen. Men det finns kanske också ett narrativ som faktiskt talar för de här bolagen som kan det här, som har kundrelationerna att verkligen liksom bygga sin moat och bli väldigt effektiva med AI. Och sen så har man den här värderingsfaktorn då, där det här är ett bolag av en typ som aktiemarknaden älskade tidigare, där man har mycket mjukvara, hög andel återkommande intäkter. Man tänker att de har en vallgrav som nästan inte går att ta sig in på utan väldigt höga kostnader. Och så kommer då hela AI-tåget och visar att det går kan vara så att vissa av de här bolagen i alla fall kan man utmana med mycket, mycket lägre kostnader. Och då är det som du är inne på, tror jag också, att en prisdiskussion med kunderna som kommer att se helt annorlunda ut när det finns ett alternativ som inte fanns tidigare. Så att, och då går ju multipeln ner. Ja. Så att det är svettigt.
Vi får lite mixade signaler tycker jag också från fastighetsbolagen. Wihlborgs, Wallenstam, Emilshus och även norska Entra har kommit med rapporter här under morgonen. Wihlborgs, det var något bättre än väntat. Wallenstam, där är det ett lite större vinsttapp än vad man hade trott. Och Entra, där är lite bättre siffror än vad man räknar med. Det här kanske inte är helt jämförbara bolag, men jag tycker ändå att det är spännande att det blir liksom, att det finns skillnader i den här sektorn. Ja, det är väl, alltså, kontorssidan är man ju lite nyfiken på hur det ser ut. För Atrium var väl svagare Ja, den än var också vad svaga hållet och det har varit trodde. en lång väntan på att det ska vända i fastighetssektorn. Det är en sektor som jag inte har följt så noga eller intresserat mig för, vilket jag i perioder kan vara glad över. Ja. Nej, men vakanserna har väl tickat upp, speciellt på kontorsfastigheter, hela tiden. Och vi har väl gått och väntat på någon form av kvartal när det liksom ska vända här. Nu hade ju Wihlborgs negativa nettouthyrningssiffror och det var väl första gången på väldigt länge. De har ju varit enormt duktiga på att hyra ut saker faktiskt. Och det kanske säger mer om kontorsmarknaden nere i Östersundsregionen. Öresund heter det. Ja. Hur resonerar ni som Vi äger inga fastigheter. Inga fastigheter. Ja. Men vi har faktiskt börjat titta. Välkommen i klubben. Ja. Vi har börjat titta på det. Det har liksom varit faktiskt förra veckan och det är de sista veckorna vi börjat titta lite grann på det. Då. Sen kom ju hela konflikten och fick räntan att vända upp igen. Så vi kanske väntar ett tag. Men är det inte hyfsat ganska bra grogrund ändå med hyfsat låga räntor? Man kan indexhöja hyrorna. Ja, liksom, och det har hållit på länge. Sen så finns det ju såklart, jag menar, det kan vara lite stigande energipriser och det var mycket snö, man får skotta taken och det var mycket sådana liksom anledningar i Atrium Ljungbergs rapport och sånt där. Men liksom, generellt sett så borde det väl ändå vara hyfsat bra att äga fastigheter med den här räntenivån vi har, om vi kan få liksom ligga kvar på de här nivåerna. Ja och nej, skulle man säga. Därför att om man tänker scenariot att men räntorna blir kvar här, konflikten lägger sig, konjunkturen tar fart och allt det här, då kanske fastigheter är bra, men då ska det nog äga SKF istället. Ja. I en sån cyklisk återhämtning som kommer i så fall. Men jag tycker, eller vad vi tycker, det är väl att värderingen av fastigheter generellt sett, alltså den här balansräkningsrisken, den är ju på något sätt borta. Och då kan man börja fundera, ska de handlas till 50-60% av substans? Eller kanske de ska handlas till 80%? Ja. Jag säger inte att de ska handla till 100, det handlar ju över 100 också. Så att det är där någonstans vi ligger och funderar faktiskt. Just det, att spela på att rabatten krymper lite snarare än att hela som underliggande skulle bli fantastiskt. Precis, och sen är det också, skulle konjunkturen ta fart så kommer ju vakanserna gå ner och då kommer ju hyrorna också med hela den svängen så att säga. Man kanske skulle vilja se några större affärer där man liksom börjar närma sig substansvärdet eller som görs på substansvärdet, så man kan verkligen liksom säga att den här portföljen är värd vad vi faktiskt säger att den är värd. Ja, problemet är det att vem ska köpa en fastighet på substans? Du kan köpa aktien och få samma fastighet till. Och så blir det ett makrospel väldigt mycket då, att man måste Det blir ju lite räntan. det. Det blir ju lite det. Faktiskt. Sen har ju fastighetsbolagen, de är ju betydligt stabilare idag än de var för 5, 6, 7 år sedan. Och det låter väldigt, väldigt bra, men du ska komma ihåg att avkastningen på eget kapital blir ju då också lägre. Det är ju skillnaden, du hade 60-65% belåning förr och så preffar på det. Och sen idag sitter du med 40% kanske. Just det. Så får du en lägre avkastning på eget kapital. Ja, det är man kanske inte, förlåt. Ja, men det är både att man måste kanske ha en syn på räntan och sen så är det mycket finansiell ingenjörskonst i de här bolagen, och då kan jag åtminstone föredra där ingenjörerna håller till på tillgångssidan och tar fram produkter som gör att bolaget kan växa snarare än att det handlar om att ha den bästa optimala skuldsättningen. Men det är smaksak. Men om det var en överviktad sektor förut och sen har den varit underviktad i flera år nu med räntan gått upp på den här nivån och de här värderingarna, så är det kanske mer neutralt som sektor som helhet faktiskt. Och det går säkert att hitta något jättebra case där som det görs några affärer. Bra. Superkul att höra er resonera om det här, och jag tänker att det också blir spännande att höra vad Hans Wallenstam säger. Vi ska bege oss till Göteborg och Wallenstams huvudkontor där vår reporter Anders Frick befinner sig. Jajamän, vi befinner oss precis här in till Avenyn där Wallenstam har sitt huvudkontor. En strålande dag här i Göteborg och vi ska prata med Hans Wallenstam, vd för Wallenstam, om den senaste rapporten. Ja, kan du kort ge ett perspektiv? Hur har det senaste kvartalet gått?
Ja, men i den omvärld vi lever i så är det en väldigt stabil rapport. Vi levererar ett förvaltningsresultat som är i paritet med föregående år. Det är jämförelsestörande poster såsom en engångsintäktning som intäkt vi hade föregående kvartal motsvarande. Så att förutom den så känns det som att vi ligger på ungefär i nivå med förra året. Och jag känner att vi har låst räntor och så vidare. Så att jag känner mig i denna turbulenta omvärld så känner jag mig ändå stolt över vårt bokslut. Och vi bygger och startar byggen som vanligt. Och vi har full produktion och vi har ett bra hyra. Ja, det är fullt. Men om vi pratar om just hyresintäkterna ökade då, men mycket i sektorn drivs ju av indexuppräkningar. Kan du ge oss ett perspektiv hur mycket liksom är så att säga, verklig efterfrågan och tillväxt? Nej, men vi hade ju en hyrestillväxt på basliggande verksamheten. Fast jämförelsestörande post var ju det en engångsintäkt i förra året. Men våra vakanser ligger stabilt. Uthyrningsgraden är 97%. 100% på bostäder och 94% på kommersiellt. Så jag känner att vi har en god, stabil grund att stå på. Och Göteborg går ju ganska bra. Ja, precis. Men vi har andra bolag i branschen här som lyfter, de ser lite svagare kontorsmarknad. Ser ni några tecken på det framöver? Ja, men alltså det skiljer ju väldigt mycket från stad till stad, region till region. Fast också läge till läge. Har man som vi fastigheter i absoluta CBD när det gäller kontor och kommersiella så känns det ändå som att där vill helst folk sitta. Så att jag känner mig tillfredsställd med den efterfrågan vi har. Om vi tar kort och pratar lite om Sergelhusen, de stora skraparna vid Sergels torg där. Ni håller på att tomställa dem och utveckla dem. Men vad betyder det i intäktstapp just nu? Ja, det är klart att om man köpt kanske Sveriges mest exklusiva, åtminstone på läget, fastighet och tömmer den för att bygga om den och göra den supermodern och som en riktig diamant, så klart att det märks. Driftsnettot påverkas utav det. Men det kommer det göra i år och det kommer det göra nästa år och sen i slutet av nästa år står den ju klar. Och då ska den ju naturligtvis bidra en hel del istället. Men det är väldigt roligt att få jobba med den. Men ungefär hur mycket tapp kommer det vara på grund av detta? Ja, just nu i detta bokslutet så är det väl ungefär 8 miljoner som den påverkar driftsnettot negativt. Men det är klart att den står ju tom. Så har man då hyrt ut den så kommer det vara fantastiska intäkter på den. Har ni redan hyresgäster klara framöver i den? Ja, vi har ju evakuerat 6 kontorsplan. Så att de 6 hyresgästerna flyttar ju tillbaka. Sen ska vi hyra ut resten. Men det känns som att det har börjat bra för vi har fått många förfrågningar. Du, jag tänkte på att ni verkar ju se ganska positivt på framtiden här, nutid och framtid. Kanske mer än andra bolag. Varför tror du att det är så? Nej, men jag tror att jag har ju lärt mig av en kris på 90-talet och då min erfarenhet från den det var att man skulle ha sina fastigheter i väldigt, väldigt attraktiva lägen och det känner jag Wallenstam har. Så jag känner att vi kommer ha uthyrt, det kan bli lägre hyresnivåer absolut, men efterfrågan finns alltid på de lägena som vi har så jag känner att vi är stabila. Mm. Och alltså fortsatt stabila eller darrar på manschett? Alltså jag är ute efter här, vilken trend är det? Lite uppåt, lite neråt, ligger rakt fram? Ja, men alltså våran position som bolag är ju stabilt. Sen är omvärlden väldigt turbulent och då får vi försöka göra de saker som vi kan påverka. Som till exempel att försöka hitta så bra räntenivåer som möjligt så vi kan säkerställa dem. Och det har vi gjort under både kvartalet och året innan. Vi har ju säkerställt 2/3 utav våran lånestock när det gäller räntan på 3,5 år i snitt. Så att jag känner mig, räntan har vi kunnat göra någonting åt. Jag känner också att vi är populära hos kreditgivare, obligationsmarknaden, så där känner vi också stabila. Och vår verksamhet går ju väldigt bra. Mm. Ja, apropå räntan, har du något medskick till Riksbanken som du skulle vilja passa på att framföra här? Det är ju helt omöjligt nu. Ena dagen så är det 3 räntesänkningar, nästa dag är det 3 räntehöjningar på året. Så det är de har en svår tid att leverera i, men ligga still är väl ett bra råd då.
Du, det här med att ni tog beslut att inte ha något kol här i samband med Q1. Nu är det visserligen med EFN, vilket vi tycker är trevligt, men varför har ni valt att, så att säga, informera lite mindre här? Nej, men det är ju inte mindre, utan vi ser ju att första kvartalet i ett fastighetsbolag, det händer inte så mycket. Så vi har känt att vi ska inte överinformera. Så att vi bestämde oss att vi gör inget call. Vi gör ju en film varje kvartal. Den har vi kvar och så får vi väl utvärdera. Är det efterfrågan på callet? Men analytiker och andra har ju så mycket att göra så de hinner ju inte allting. Så det kanske är bättre att spara dem lite tid. Du, avslutningsvis här, jag tänker på lite, vad är de största riskerna som du ser framöver? Förutom omvärldsrisker som inte går att påverka. Hur ser du på riskerna här? Ja, men alltså kriget i Mellanöstern påverkar ju, även om vi är förskonade till viss del så kommer det ju påverka hela världsekonomin. Så att de värsta olyckskorparna ropar ju på stagflation. Jag hoppas och tror inte det. Men det finns ju betydande risker med energiprisutvecklingen och annat som jag ser som en oro för framtiden. Men vi ska ju kämpa på i vårt klimat. Just energiproblematiken här, hur säkrar ni upp er verksamhet gentemot exempelvis höjda elpriser, gaspriser och så vidare? Vi har ju egen produktion av egna vindkraftverk. Så just elprisets utveckling så är vi ju hedgade mot vår egen produktion. Så att vi är ju självförsörjande på el. Helt och hållet? Helt och hållet? Helt och hållet på månadsbasis. Till och med en överproduktion på årsbasis. Så att just elpriset är vi ju säkrade mot i och med att vi tillverkar minst lika mycket el som vi förbrukar. Spännande tider. Ja, stort tack för detta Hans Wallenstam. Ja. Och med det så lämnar vi helt enkelt över till studion igen, den här heta intensiva rapportmorgonen. Hej och tack för Göteborg. Tack. Tack för det. Här i studion så passar vi på att läsa Investors rapport också. Och vi har fått en ny gäst. Vi säger välkommen till kvartilsförvaltare Gustav Gistvik. Tack så mycket. Förvaltare på Kvanta ut på grönbete. Det är lite så som det känns, men kul att vara här. Ja, det känns stabilt att ha dig här. Ja, välkommen. Vi är mycket nyfikna på Investor. De redovisar en totalavkastning på 7%, kan jämföras med minus 1% för jämförelseindex. Man har en nettoskuldsättningsgrad på 1,2%. Man ser lite svagheter, tycker jag, kanske framförallt i Patricia. Ja, det har ju faktiskt gått lite sämre än det brukar göra. Men man är ju så van vid att Investor bara överproducerar och levererar. Så att, lite oväntat, men jag tycker inte man ska dra för stora växlar på ett kvartal. De brukar leverera. Och det är mycket konjunkturkänsligt och just Patricia kanske lite mer. Men om man tittar på Investors rapport, vad tycker du sticker ut som intressant i det här läget? Så vi tittar ju inte så, klart vi tittar på fundamenta, men det är inte där vi har vår edge egentligen, utan vi tittar på substansrabatt och premie och räknar det där fram och tillbaka, upp och ner på alla tänkbara håll och kanter. Så att det är egentligen det som är vår fondstrategi, att vi håller koll på premien och är det väldigt billigt så kan vi äga underliggande. Om investmentbolaget är dyrt så äger vi underliggande. Och är det billigt så äger vi investmentbolaget. Vi ska ju titta lite mer på hur substansrabatten ser ut och har sett ut över tid. Lasse, jag vänder frågan till dig. Vad tycker du sticker ut i Investors rapport? Ja, Investor brukar inte sticka ut så jättemycket om man ska säga någonting. Rapporten sticker väl inte ut egentligen. Mölnlycke såg ju helt okej ut. De böt ju faktiskt vd här tidigare. Lite överraskande faktiskt. Och när sånt sker så blir man alltid orolig. Men det verkar inte som det var någon fara på taket vad det gällde i alla fall. Zlatko Ritter lämnade ju rollen efter mer än 5 år som vd. Och Guillaume Jukla som är CFO går in som tillförordnad. Jag tänkte att det skulle vara just att kvartalet såg ganska bra ut så att man då kunde lämna med flaggan i topp. Ja, det kan man tänka. Ibland är man mer cynisk och tänker att det inte är så. Men det visade sig ganska odramatiskt i alla fall, det vad vi ser i rapporten. Så att det var ingenting att oroa sig över. Och man har ju valt att köpa mer Atlas Copco. Man säljer
fortsätter sälja SEB. Det har ju att göra med SEBs aktieåterköpsprogram. Samtidigt så är det EQT som bidrar negativt i det här kvartalet. EQT är väl det som har drabbats av lite av det vi pratade om tidigare. Den här software-oron egentligen för AI-hypen ska göra med alla de här och värderingarna för softwarebolagen. Så att det har ju fått private equity och de här typerna av bolag att falla över hela världen. Och EQT har väl egentligen bara följt med det. Sen har det även private credit-krisen, eller vad vi ska säga, oron även där, att man inte får ut pengarna. Och där är väl lite oförtjänt, ska vi säga, för EQT, för de har ju väldigt lite, om ens någon exponering mot private credit, vad jag vet. Ja, sen blir det väl lite relativt. Om allting annat går ner så följer det med. Det handlas ju i korgar och certifikat och allt möjligt, så att det följer med. Mm. Vi har ju haft ett par ganska stora aktörer verkar ändå gått emot den här trenden. Den här nya styrelseordföranden som har tankat aktier som bara den i EQT. Investor har köpt aktier och det var väl en ny familj. Var det Rausing som gick in? Eller vilken familj var det som gick in? Jag hade ju nog rätt, det var inte så. Ja, så att det har ju varit en ganska bra, ska jag säga, kvalitetsstämpel. Det här är ju väldigt långsiktiga ägare som ser ett läge i EQT och har gått in ganska tunt. Så det är bra. Men om vi tittar på premien då. Ja. Hur ser du på den i Investor och liksom över volatiliteten över tid? Ja, alltså, vi tycker att volatiliteten i själva investmentbolagssektorn och den premien som finns där är ganska omotiverad egentligen. Men det är också det som vi kan dra nytta av. Här ser man då egentligen viktad snittpremie och Investors premie. Då ser man att Investor för en gång skulle handla till en högre premie än vad det viktade snittet av investmentbolagen gör. Och det händer ju verkligen inte ofta. Nu har vi inte tagit med någon längre historik här av en anledning att investmentbolagen generellt sett har gått väldigt starkt de senaste 5-6 åren. Men det är ju lite uppseendeväckande när Investor plötsligt är dyrare än någonting annat. Men det ska ju sägas då i relation till att marknaden just nu visar ganska tydligt förtroende till de större investmentbolagen och ganska stor misstro mot de mindre. Utom typ Öresund som ni hade här på besök för någon dag sedan. Och vi pratade ju lite om Bure till exempel innan du kom in i studion. Där ska man ju gå in i, eller sätta Silex som man är delägare i på börsen under andra kvartalet. Hur ser det ut där? Där är det numera ganska hög rabatt. Eller hög, men den är klart större än vad den har varit tidigare. Tidigare har det varit liksom en premie på 20-30%. Men det förtroendet finns inte längre för Bure. Det är rabatt. Och hur ska man se på förtroendet för Bure och för Patrik Tigersköld just i att sätta bolag på börsen? Jag tänker lite på Yubico. Alltså det är en liten plump i protokollet så det är kursmässigt, men det är svårt för Bure att veta vad marknaden prisat är ganska mycket, väldigt, väldigt tokigt högt alltså under vissa perioder. Sen så har det väl, absolut, Yubico har inte utvecklats som det var tänkt. Det kan ju ingen påstå faktiskt. Så att, jag tror inte det är något problem med Silex, om vi skulle säga så. För att de är ju inom en sektor som är glödhet för tillfället och vad jag förstår så är det ju ett väldigt fint bolag. Alltså jag kan bli förvånad över hur de här premierna och substansrabatterna kan variera så otroligt mycket liksom, över tid. Och jag fattar att det är intressant att kunna dra nytta av det. Men är det inte generellt så att liksom, kvalitet kostar? Alltså, Investor borde väl inte liksom, ha någon... Om de skulle liksom, ligga över eller under snittet så borde, i alla fall i min bok, skulle Investor ha en ganska låg rabatt. För att de alltid har liksom haft ett långt track record. De är otroligt duktiga, de är otroligt långsiktiga. Ja. Man får ju fundera lite grann på vart man hänvisar rabatten och premien. Jag menar, det listade, det har du ju på marknaden hela tiden, vad det är värt. Ja. Och kassan är väl rimligt att värdera 1-1 eller i det här fallet skulden då. Så då kan du ha egna åsikter om det onoterade. Och där, de gör ju någon slags marknadsvärdering vad de tycker, men där blir det ju lite tycke och smak. Ja. Så att du har ju en viss osäkerhet bara där. Men ja, absolut ska inte Investor handlas till någon enorm rabatt, men det kanske inte ska handlas till någon premie heller. Tittar man på ett annat exempel med industrivärden så har du ju att rabatten svänger väldigt mycket där i princip allting är noterat. Och det tycker vi är väldigt intressant och värt att utnyttja. Vad tror du det beror på? Alltså, vad är det för aktörer som
som är inne här och liksom gör olika bedömningar när liksom allting är noterat? Det måste ju vara delvis att man har ett förtroende för ledningen, att de kommer göra bra kapitalallokering. Sen så finns det en dimension till att de kan ju använda sig av lite hävstång. Så att i goda tider så har typiskt sett de större investmentbolagen lite hävstång på sina placeringar. Så att har man då en syn på att det kommer gå bra så är det ju såklart bra hävstång. Men det gäller ju såklart åt andra hållet också. Ja. Nej, för jag funderar mycket på, Investor har ju ganska mycket onoterat i Patricia Industries. Det har ju industrivärden inte. Nej. Men jag funderar lite på, om man tittar då på det som är liksom värderingen av Investors onoterade portfölj. Hur ser den ut och liksom, är det rimligt eller motiverat? Oj, det är ju en svår fråga. Vi som inte sitter och gör enormt mycket fundamentalist. Men jag skulle gissa på att den, tycker att den ser ganska rimlig ut. Sen finns det garanterat människor tycker att den ska värderas högre och värderas lägre. Senaste året har den inte utvecklats fantastiskt. Men som sagt, det där gäller ju för de flesta verkstadsbolag och liknande bolag. Mm. Och är det rimligt att göra en jämförelse mellan till exempel Investor och Latour? Ja, där är de väl ganska snarlika i alla fall. Ja, precis. Här har vi Investor en graf. Och det här är då egentligen hur Investor själva värderar sin onoterade verksamhet och hur marknaden gör. Och man ser att marknaden har ju väldigt mycket mer svängningar i hur man värderar än vad Investor har. Investor ser ju typiskt sett lite längre perspektivet och håller sina värderingar lite mer statiska. Men marknaden värderar tydligt upp och ner. Allt efter trender eller vad det nu kan vara. Ja. Man blir lite nyfiken då om man tittar på liksom hela investmentbolagssfären. Vad är det som är felprissatt idag? Ja, det finns en del. Men Lundbergs onoterade fastighetsdel är till exempel väldigt märkligt marknadsvärderad. Lundberg värderar den till 30 miljarder, marknaden värderar den till 11-12. Och det är fastigheter. Visst, det kanske ska vara en liten rabatt, men kanske inte 60-70%. Sen så industrivärden är väl någonstans nära par, men brukar handlas till rabatt. Så att ska man följa historiska mönster så är det lite över, men det är ganska nära par. Ja. Det är sant. Men om vi pratar lite mer om Investor som jag har kommit med rapporter idag. Kanske inte rapporter för investmentbolag som är det mest spännande, men jag tänker att vi ändå får en inblick i vad som händer i den onoterade delen. Om man tittar i aktien så är ju det här ett bolag som satte ett nytt all time high i fredags. Jag funderar lite på hur det liksom sätter det här i kontext. Det är ju egentligen storbolag generellt som har gått väldigt starkt. Nu börjar ju småbolag komma ikapp en del. Så det är nog där man ska se det. Sen tittar man på de underliggande Investor så bara tittar man på P/E-multiplar så är det ganska högt historiskt. Men ja, vi har läst någon studie där man visar att P/E-talen har visserligen gått upp, men cashflow yield över tid har varit ganska konstant även de senaste 20 åren. Så att sätter den här scenen så är det ganska normalt. Lasse, har du några reflektioner på Investor? Jag tycker det var ett väldigt intressant resonemang här om investmentbolag generellt sett och bara titta på de olika pusselbitarna i ett investmentbolag och räkna lite baklänges på vad saker och ting är värt. Naturligtvis kommer marknadsvärdering av onoterat i Investor att svänga ganska ordentligt, för jag antar att det är en implicit värdering. Man tittar på den noterade portföljen, vad blir det andra kvar? Det blir en residual och då, den blir otroligt volatil. Ja. Investor har ju en tradition av att ändå kunna utveckla bolag från den här onoterade portföljen som kanske blir lite större och det är väl där det stora förtroendet ligger. Men jag tror inte man behöver inte överanalysera Investor. Det är så pass mycket som är noterat och så pass känt i det här bolaget som vi känner till. Så att det går ju mycket med marknaden och jag tror absolut det som du säger att storbolagstrenden har varit stark. Då går investmentbolagen bra som industrivärden och så. Småbolagen har gått dåligt, då går de mindre dåligt. Nu håller det på att svänga lite grann, så att det har gått i olika faser. Och tittar man på den onoterade portföljen, det är ju ganska många bolag här som ändå inte kanske är direkt sådär liksom
drabbade av Mellanöstern. Du har liksom inga shippingbolag, utan det är Mölnlycke, det är Permobil och det är flera andra bolag som kanske tuffar på ganska ordentligt även i en sån här typ av miljö. Absolut. Det är det. De är ju relativt stabila och konjunkturokänsliga, ska vi säga så. Det är Mölnlycke som är en jättestora grejen då. Det är nästan som ett Essity. Fast Essity verkar gå sämre på börsen än vad Mölnlycke går i onoterade portföljer. Vi kan berätta att Investors finanschef Jenny Ashman Hakinius gästar Börslunch vid 11:15. Och vi ska faktiskt göra en liten gästrokad. Nu vill vi börja med att säga stort tack Gustav Gistvik för att du har gästat oss idag. Och så vill jag liksom ta oss tillbaka dit vi började. Då fördjupade vi oss i SKF och jag tänker att vi kan väl ta och lyssna lite på vad Rickard Gustafsson sa när han var med. Nej, vi ser inte den tydliga vändningen ännu. Fortsätter att se att marknaden har bottnat ut. Vi ser ett antal industriområden som börjar ta fart. Jag tänker bland annat på jordbruk en sådan, flyg en annan sådan. Vi ser också en stor tillväxt inom höghastighetsrotation. Mycket som går in i, som används i datacenter och så vidare. Så att det finns naturligtvis ett antal områden som går framåt. Men som helhet så är det i stort sett samma aktivitetsnivå som man sett den senaste tiden. Men och den här aktivitetsnivån ser du, att, för ni guidar ju framåt att det kommer se ut ungefär likadant. Har ni märkt liksom av en förändrad optimism under kvartalet? Det varierar lite grann beroende på var i världen vi är. Vi ser en väldigt stark utveckling såväl i större delen av Asien, både i Indien och Kina. Där tycker jag att det finns en större optimism. I andra delar av världen så är väl det så att den osäkerhet som råder, inte minst nu också med situationen i Mellanöstern, skapar en viss osäkerhet. Man avvaktar fortsatt med att göra vissa investeringar, försöka förstå vart tar det här vägen och vad kommer egentligen energikostnaderna eller andra någonstans. Så att det finns en osäkerhet som dämpar, tror jag, drivkraften i att verkligen sätta gasen i botten. Och apropå gasen i botten, vi pratar ju mycket om automotives. Du beskriver att kassaflödet är svagt på grund av separationen. Kan du utveckla lite vad det är vi ska förvänta oss här egentligen? Ja, men vi ser ju att vårt separationsarbete, det löper på helt enligt plan. Vi kommer att slutföra det här under 4:e kvartalet i år som vi har sagt. Vi tycker att redan se att den separation som har skett, som nu gör att vår fordonsverksamhet agerar mer självständigt, redan har effekt. Vi ser att vi tar mer affär, vi är snabbare och enklare att agera mot våra kunder. Vi har en mer kostnadseffektiv struktur och operation. Och vi ser också att vi har en vassare inköpsfunktioner nu när man äger helheten på ett annat sätt. Så att det här stärker oss vår tro att det här kommer att skapa fantastiska förutsättningar för att göra ett än starkare industribolag och ett än starkare fordonsföretag när vi väl är klara. Så lät det från SKF. Förväntningarna här är i alla fall från Paretos analytiker att aktien ska upp en 5% på den här rapporten. Det får vi se hur det blir. Nu ska vi prata lite mer om och med kundhanteringsaktören Lime Technologies som redovisar ett EBITDA-resultat på närmare 50 miljoner kronor under första kvartalet. EBITDA-marginalen uppgick till 25% och rörelseresultatet blev nästan 41 miljoner. Vi säger varmt välkommen till Thomas Davoust, vd på Lime. Tack så mycket. Du beskriver ju att det här sker i ett marknadsläge utan en tydlig medvind. Är det motvind just nu? Nej, jag skulle säga att det är relativt likt. Vi har ju egentligen gått in både i år och förra året med en känsla av att men nu kommer det vända. Och sen har andra saker hänt över Atlanten, vilket har gjort att men det har kanske inte riktigt tagit fart. Och samma sak ser vi nu. Så att, nej, jag skulle inte säga att det är motvind, men inte heller medvind. Det är ganska likt marknadsläge. Och vad krävs då för att liksom, det ska släppa?
I marknadsläget, det vet jag inte. Det är ingenting vi kan påverka. Men vi försöker påverka vad vi gör. Och där är jag glad i kvartalet att vi verkligen tar steg i rätt riktning. Så om vi tittar på våra 2 intäktsströmmar, vi har mjukvaran och vi har konsultsidan, så förbättrar vi oss från Q4 i båda delar. Där ARR går från 7 till 9% och där vi egentligen går från en svag negativ tillväxt i konsultsidan till en 3% i tillväxt. Och det är något som jag tycker är kul, trend åt rätt riktning. Nej, men för jag funderar på just med liksom marknadsklimatet. Är det liksom att kunderna är avvaktande? Säger de att de inte har råd? Säger de att de är osäkra på vad som händer geopolitiskt? Och märker ni liksom någon skillnad även inom kvartalet? För jag tänker att vi hade ju 2 månader där det inte var krig. Ja, nej, jag tycker faktiskt att det var ganska stabilt under, alltså liknande ändå. Det kanske absolut var lite förhoppningar precis i början, men det som händer är egentligen att vi fortsätter att göra fina affärer och vi fortsätter att ha massa dialog med både existerande kunder och nya prospect. Det tar lite längre tid att liksom få våra säljcykler och så vidare, liksom, när vi går rätt många år tillbaka. Men nu har vi levt i den här världen i så många år, så för oss är det ju det är den verkligheten vi lever i nu. Jag tror att det är nästan en lättnad ändå att se att liksom bolaget fortsätter växa, man behåller lönsamheten, även om det är lite ifrån liksom tillväxtmålet, så är tillväxtmålet på medellång sikt, förstår jag det som. Men det finns ju såklart liksom ett narrativ kring det här med där det kommer väldigt mycket information samtidigt. Det är mycket risker och det är AI. Allting liksom är hotat på något sätt. Men kan du förklara lite? För när jag försöker att läsa på och fundera lite så folk blir väldigt effektiva genom att använda AI. Och det här med agenter då. Så att om jag har till exempel en mjukvarulicens, så kan jag liksom med mina agenter jobba för 20 personer i liksom ett system. Hur gör man för att kompensera för det? För att jag använder ett system, jag tycker väldigt mycket om det. Jag blir mer effektiv in i systemet, så att jag kanske inte behöver köpa lika många licenser. Är det på väg något skifte i själva... Är det som är oron? Att man behöver byta affärsmodell, att man inte kan betala för utnyttjandet? Eller hur ser det ut? Så du är lite inne på egentligen prisstrategin är ju så här användarbaserat, som är det vanliga inom mjukvaran. Och det här är ju något som du säger har blivit aktuellt nu. Vi har egentligen tittat på den här frågan under 3-4 års sikt, för vi har sett att det här är någonting som kommer hända i takt med att vi blir mer och mer effektiva. Så det vi gör är att titta på alternativa sätt att ta betalt. Om vi tar våra vertikaler där vi är starka, energivertikalen och fastighet som exempel, ja, men då har vi andra prismodeller där man i fastighet till exempel kan kolla på fastighetsbeståndet. Det vill säga, det spelar ingen roll hur många användare ni har, men baserat på ett fastighetsbestånd så tar vi betalt en viss peng. Och på energisidan kan vi till exempel kolla på hur många anslutningar har ni, hur många hushåll egentligen i er kommun. Ja, då är det sättet vi tar betalt. Ja. Så att vi är i den här transformationen och gör den strategiskt och proaktivt. Okej. Så det kommer bli lite olika beroende på vad det är för typ av kund, eller? Ja, så är det. Det kommer det vara. Vi tittar på olika delar, absolut. Vad gör ni åt en sån här användare som... Jag antar att ni har en del saker i molnet så ni kan se hur mycket man liksom använder systemet. Och man tänker så att det här är inte bara en person, utan det här är liksom 20 personer som använder samma. Hur ska vi se till att vi... För uppenbarligen så tycker de om tjänsten och det funkar bra, men de använder den lite för mycket för vad de betalar för. Du tänker till exempel med tokens och så vidare. Ja, men, om man kommer till AI, så det vi gör är att titta på där egentligen en viss användning. Så ofta så ingår det då så här, men du får använda det så här mycket. Det är naturligt bruk. Skulle det vara mer, ja, men då får man betala lite extra. Så vi ser ju till att vi har en väldigt liksom stark koll på hur mycket användandet är, precis som du är inne på. Ja. Finns det några andra sån där liksom orosnarrativ som du vill räta ut? Bra fråga. Men det som är så häftigt med AI är att vi och många andra som liksom har levererat bland annat mjukvara, det är ju att hur får du en säljare att efter ett säljmöte faktiskt logga sin historik? Hur får du den att liksom lägga upp en to-do? Ja, men vi går mot en värld där allt det här sker automatiskt. Det är bara samlas in i systemet. Vilket liksom gör att mer data kommer in på ett bättre sätt. Du kan skapa djupare insikter, du kan skapa proaktiva signaler. Och värdet av ett CRM-system kommer bara öka och bli viktigare och viktigare för företag. Så det är ju någonting som vi ser med liksom så här superspännande inför. Ja. Jag är lite nyfiken. Jag
tenderar att se glaset som lite halvtomt. Jag funderar lite på, just i hela den här ändå AI-sleven som ni drabbades av. Alltså hur ser er churn ut? Jag hittar inte det i rapporten. Nej, vi disclosar inte churnen, så att det är nog anledningen till det. Men du kan ju samtidigt se av tillväxten liksom att det är inte så att den går åt fel håll. Och så är det inte. Vi ser inte det i våra kunder, utan det är relativt stabilt, till och med att den går åt rätt håll i vissa affärsområden. Men tillväxten då, hur mycket är liksom volym och hur mycket är priskomponenten? Vi har en liten del som är pris, men den stora delen som vi växer med, det är volym, både genom befintlig, alltså upselling och att vi växer med våra kunder, och också nyanskaffning. Det är ungefär hälften på de delarna. Så att, men absolut, det händer mycket i AI, och som du säger, vissa ser det som halvfullt och vissa ser det som halvtomt, och det är fullt naturligt. Det man ska komma ihåg är att mjukvaran, men det är ungefär 20% av det vi levererar. De andra 80%, det är egentligen allt runt omkring. Så vi har hela värdekedjan. Vi har en säljorganisation, vi har konsulter som rådger, vi har en gratis supportavdelning. Vi jobbar med att bygga in regulatoriska delar i vår mjukvara. Vi har branschexpertis, vi har komplexa integrationer och vi har uppbyggda relationer med våra kunder. Så det är många delar som liksom inte är kopplat till bara mjukvaran. Har du någon fråga, Lasse? Som sagt, glaset kan vara halvfullt eller halvtomt. Det första man tänker, det är att det är ett hot, men jag tänker också att det måste ju vara en jättemöjlighet för er att driva intäkter, men även kanske sänka kostnader, eller? Absolut. Ska jag kommentera direkt? Eller? Ja. Men både och. Liksom. Om vi tittar på vår nya målsättning då, att vi har 27% i lönsamhetsmål istället för 25%. Det är ju drivet av egentligen två saker. Där det ena är att vi ökar andelen mjukvara som del av vår omsättning. Att det är en högre bruttomarginal, det driver marginalexpansion. Den andra delen är det precis det du är inne på. Vi ser ju att vi blir effektivare, vi blir produktivare, och vi behöver inte öka vår personalstyrka på samma sätt som vi har gjort historiskt. Och med det kommer även marginalexpansionen. Men kan man då tänka sig någon form av, jag vet inte, agent vi pratar om här som gör ett arbete åt den egentligen, då måste man mer eller mindre samarbeta, integrera det med någon stor språkmodell, eller? Ja, absolut. Vi har ju de stora språkmodellerna och lägger det på. Vi har inga ambitioner av att utveckla vår egen. Nej, tror vi absolut. På. Men så helt rätt. Men med det blir vi mycket effektivare. Vi ser liksom, vissa av våra utvecklingsteam, men de är minst 5 gånger snabbare idag än vad de var för ett x antal månader sedan. Så som du säger, det finns massa grejer och det är superspännande. Men kommer ni då äga agenten så att säga, som ska licensieras ut till en kund? Okay. Ja, men precis så är det. Så vi bygger agenter som hjälper våra kunder bli mer effektiva i sina befintliga processer. Superspännande. Jag vill säga tusen tack för att du har varit med den här morgonen, Thomas Davoust. Och så får vi prata mer om vilka möjligheter det här bygger framöver. Jag skulle vilja byta fokus lite från rapporter, för vi har också fått nyheten om att Högsta domstolen friar Swedbanks tidigare vd Birgit Bonnesen från anklagelser om grovt svindleri. Hon fälldes ju i hovrätten i september 2024 till fängelse i 1 år och 3 månader. Men nu så kommer alltså beskedet att Högsta domstolen ändrar domen och friar därmed Birgit Bonnesen. Och samtidigt som ni får smälta det, så säger vi välkomna tillbaka till Martin Blomgren. Men det här är ju någonting väldigt spännande. Dels att Högsta domstolen valde att ta upp fallet, men också då att hon frias. Det handlar ju alltså om uttalanden som hon gjorde i media och inte vad som faktiskt sades i liksom slutna mötesrum. Ja, superspännande, och det här har ju varit en dom som skulle kunna innebära att väldigt många blir lite tystare kanske, för att man är just i medieintervjuer. Så att spännande både det liksom rättsliga och hur det skulle kunna påverka hur företrädare för bolag uttalar sig. Ja, absolut. Det här är svårt. Man kan ju inte alla juridiska detaljer här, men det är precis som du säger. Om hon hade fällts, vad hade det inneburit för en vd för ett bolag? Vad hade de kunnat sagt i media då? Det är inte alltid så att du får sanningen 100% från en vd. Och du kan ju alltid som en journalist eller en analytiker eller förvaltare vad som helst ställa en fråga som tvingar en person
Och då blir svaret alltid, jag kan inte svara. Om hon hade blivit Nej, det- fälld. Och då vet man ju vad svaret var. De flesta bankchefer brukar ju ställa sig upp, även centralbankchefer, och säga att allting ser bra ut. Vi ser inga risker alls. Och så dagen efter så... Det är nästan en del av Eller- jobbet. Ja. Om vi sammanfattar morgonen lite grann också. Vi har fått en rad rapporter. Vi började i SKF nu med 6 minuter kvar till öppning. Vad ska vi ta med oss från SKF? En rapport som är bättre över hela linjen. En guidning framåt som är oförändrad jämfört med första kvartalet. Ja, men om någon satt och förväntade sig att det skulle bli ett stup i mars för konjunkturen så har det inte blivit det. Fortsatt stor osäkerhet som vi kommer att se fler bolag säga, men ändå en viss trygghet att det tuggar på helt enkelt. Absolut. Jag tror det fick inte så mycket nytt i den här egentligen. Vi fick egentligen inte veta så mycket. Nej. Men vad hade de kunnat säga? Den här var väl så bra som den kunde bli. Och jag tror i och för sig att aktien kanske backar. Men det beror snarast på att vi kommer från en väldigt hög nivå än att det var någonting dåligt i det här. Och jag tror inte att det är någon dramatik i den här rapporten. Om något så gör det väl svårare för alla andra bolag att dra kortet kring Ja, att det är osäkert i världen. exakt. Och lite mer nyheter, eller desto mer nytt fick vi då i Avanza, där det stora är att man ska testa att expandera i Danmark. Lite olika åsikter här vad vi tycker om att man doppar tårna just i Danmark, men ändå spännande att den här expansionen som vi har väntat på så många år nu faktiskt kommer. Ja. Och tydligen en väldigt lönsam marknad för Nordnet, hade jag inte koll på, men så att det kom en artikel om det här, att det är en av deras mest lönsamma marknader, Danmark. Så att det blir också intressant att se om Nordnet reagerar på att de får lite hetare konkurrens kanske på den marknaden. Framförallt om man ser 2 år bort eller någonting, om de får lite traction i Danmark. Och då vet man att de ändå har ett maskineri som kan starta upp i ett nytt land och allt det här. Så att då kan man ju tänka sig att det kommer mer saker. Hur stort är Danmark? Alltså, i Danmark vet vi hur stort det är jämfört med så här, men jag tänker hur stor är handeln? Om man tittar på Nordnet, liksom, hur stort är det? Vilket område ger man sig in på? Kommer det att liksom märkas på Avanzas intäkter på liksom ordentligt? Eller är det en minimarknad vad gäller liksom? Borde vi kunna göra, vad sa han i intervjun där, Gustav Unger? Han nämnde att det var 75% av svenska marknaden i storlek. Det lät mycket tyckte jag. Ja, det lät då. Men det får stå för honom. Det får stå för honom. Vi får återkomma till det. Vi har ju också fått Investor. Har gjort en del affärer i kvartalet. Patricia Mölnlycke är väl det som man egentligen tittar mest på. Vet inte om ni har några reflektioner? Nej, inte hunnit titta på den, tyvärr. Det var väl ungefär i linje med vad man kan tänka sig. Ja. Faktiskt. Ja. Men jag tittade på Lime-estimaten då, som vi hade Lime-vd:n här, inför rapporten. Det är inte så många analytiker som följer den, men både på omsättningen kom nästan precis i linje och ebit-resultatet var lite högre än vad de få analytikerna hade i snitt. Då, så att lite tilt åt det positiva där också. Då. Precis, jag tror nog att det räcker med att liksom komma i linje för att i alla fall i den här sektorn dra en lite lättnadens suck och kunna gå och se framåt och se vidare. Ja, med tanke på förra rapporten där, då tror jag att aktien föll drygt 20% och då var man mitt i den här största oron kring mjukvarubolag. Jo, men och då hade vi med oss Davos som pratade just om att hela att det var väldigt missförstått. Och det var ju mycket det som han svarade på i den här intervjun också. Men var tror ni att vi kommer få se de största rörelserna nu då när börsen öppnar? Då ska vi nog tillbaka till Fagerhult. Ja. Ja. Vinstvarningen som vi fick igår efter stängning, som vi inte har pratat om på 1,5 timme. Ja. Känns som igår. Öppningen ser väl inte så jättebra ut. Det ser ut som 18% ner någonting. Men det är fortfarande tidigt i kolen. Lime indikerar ju upp 5-6%. Ja, men det är väl ganska rimligt. Absolut. Fagerhult kommer nog att bli... Ja, de måste ju ha ett call också. De ska ju ha det om jag inte minns klockan 10. Någonting sånt. Hur ser SKF ut att öppna då? SKF ser ut att öppna ner. Avanza ser ut att stiga lite grann. Vi har ju också fått... Det var SKF upp igen. Ja, 0,16 har jag på min skärm. Så att, i sidled får vi väl säga då. Men det är ju... Jag tänker att vi har ju liksom fått rapporter från lite olika delar av marknaden. Vi startade sändningen med att prata om
hur intressanta är de här rapporterna? Är siffrorna helt bara att kasta och att vi bara tittar på guidningen framåt? Vad är känslan liksom för hur de svenska bolagen mår? Men jag gissar att man kommer att se en del fler överraskningar av den typen av Fagerhult. Bolag som, om de skyller på det eller om det är så, men som har kanske drabbats mer än man hade tänkt på. För att de här stora industribolagen och bankerna så där är kanske inte så jättepåverkande, utan de har så bred verksamhet. Men bolag som har en mer smal exponering som man kanske inte riktigt har tänkt på, om det är bränslepriser eller fraktkostnader som kan ha dragit iväg, eller priser på minneskort eller vad det nu kan vara. Så att det kanske är senare i rapportperioden när de mindre bolagen kommer som vi får se, precis som förra gången, mer av de här enorma reaktionerna där det smäller till ordentligt upp eller ner. Mm. Jag tänker att den här starten på rapportperioden är en indikation på att det faktiskt är ganska stabilt. Och det har man ju förvånats över med börsen som har varit så stark under såna här kaotiska tider. Att någonstans underliggande så ser det nog helt okej ut ändå. Ja. Och det här är väl kanske första beviset på det. Men jättekul att SKF ändå liksom är så pass tydliga med att liksom även andra kvartalet inte är några stora fallgropar framåt. Nej. Och det är ju en region, det här Irankriget, där det inte är så mycket riktiga affärer som görs egentligen för de svenska bolagen, utan man har sett en del lyxbolag och spritbolag då, som tar stryk av att försäljning till flygplatser, men annars är det inte så många som har direkt exponering på det sättet dit, utan det är ju oljepriset. Och nu så öppnar Stockholmsbörsen. Vi ser en försiktigt positiv öppning för storbolagsindex upp 0,3%. SKF lyfter 3% i den inledande handeln. Investor är upp ungefär 1%, medan Avanza faller tillbaka 2%. Fastighetsbolagen som har kommit med rapporter rör sig upp någonstans 0,2 till att backa 0,5%. Lime upp 3,5%. Troax som vi bara har pratat om väldigt kort ner 0,5%. Röko stiger 3% och Fagerhult faller 19%. Nordnet 3% ner nästan. Aha. Så kanske viss smittoeffekt Ja, av att absolut. ha en kompis i Danmark. Absolut. Jag var nästan tvungen att gnugga med lite ögonen för att se om det stämmer, men Sivers är ner. 6%. Oj. Ja, det var länge sedan. Men vad... Om Silex kommer till börsen ska ju pengarna spridas på 2. Ja, de har någon typ liknande verksamhet där också, eller? Nu säger jag halvledare väldigt slarvigt. Ja. Nej, men man säger att Mycronic har gått ganska bra också. Absolut. Den kanske får en släng av det också. Det här liksom, att man nu försöker hitta vad är nästa Sivers. Om vi tittar på de rapporterande bolagen och deras kursrörelser, är det någonting som förvånar? Nej, jag tycker inte det ändå. Även om Avanza då är på resultatet lite bättre, så fanns det nog förhoppningar om att det inte skulle vara Danmark utan något annat kanske. Och det kommer vara en del kostnader innan man är igenom det, och alla har ju vetat att det är ett jätteaktivt kvartal. Så att det skulle vara bakåtageintäkter, ingen skräll heller. Så att, nej, jag skulle inte säga att det är någon sån där som går helt emot vad man hade kunnat förvänta sig. Nej, jag tror också att Avanza, det är som ni säger, det är nog tillväxt. Alltså att Danmark är för litet. Ja. Det är alltså en tillväxtaktie, man vill ha en tillväxtstory. Man hade velat haft en större potentiell marknad kanske att växa på. Mm. Och att de gick in i det här som sagt då på all time high och haft Så är det. senaste veckorna varit otroligt starka i kursmässigt. Sa man någonting om, ja det sa man förstås inte, man nämner väl inte Montrose, men man tänker att det finns andra aktörer som börjar liksom äta in då, alla de här IG, Robomarkets, alla möjliga små skuttar som håller på med den typen av handel. Jag vet inte om det tar marknadsandelar från Avanza eller om de är så små ändå så att det inte gör något på marginalen. Nej, de tar ju säkert andelar då, men från väldigt liten nivå, och det är fortfarande nettoinflöde på kunder månad efter månad, kvartal efter kvartal. Så de fortsätter öka. Det är väl 2,2 eller 2,3 miljoner kunder bara hos Avanza i Sverige. Så att de har ju en skaplig position. Ja, det var ett tag sedan. Jag tror DeGiro försökte ge sig in i Sverige, men liksom kändes som att de tog ett kliv ut sen och sa liksom det är för dominerande spelare. Och jag vet inte, det är också så här, bankerna, vad gör de? Liksom, ska de börja med mera liksom näthandel? De har ju varit ganska senfärdiga tycker jag med det. Utan Avanza har ju verkligen, och Nordnet har verkligen tagit den marknaden från banker. Ja, det är ju förvånande att bankerna inte egentligen har satsat med när man ändå har hela infrastrukturen och har gjort investeringar för 50 år sedan, tänkte jag säga. Ja, Fagerhult öppnat nu då 18% ner,
17%. Mm. Det blir väldigt svårt att värdera ett sånt här bolag när vinsten faller så mycket om man inte riktigt vet varför det blir så stort vinstfall på en ändå begränsad nedgång i försäljningen. Så att den är nog tuff att bedöma exakt vad botten är på. Mm. Och SKF nu, om vi då ska ge dig rätt Lasse, är ner 1%. Så jag tänker att det kommer svänga lite här. Jag tror också det. SKF, jag tror att kolet i SKF börjar 8:30, va? Om jag inte minns helt fel. De håller nog på redan just nu. Så att man har kommit till Q&A snart. Ja, mycket spännande att följa. Och allt det här kommer ni ju, kära tittare, att kunna fortsätta följa på efn.se och i appen hela dagen. Vill vi slå ett litet extra slag för Börslunch, där vi kommer fördjupa oss ännu mer i Investors rapport med deras finanschef som kommer hit. Så vi säger tusen tack för denna morgon. Tack. Och väldigt kul att vi är igång. Imorgon bitti kör vi igen. Kör vi. Stockholmsbörsen svagt upp. Humöret är på topp. Vi hoppas att ni har en fin handelsdag. Hej så länge. Hej. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.